God morgon, Andreas. God morgon, Filip. Så efter en hektisk morgon med att nästan missa, det var väldigt stressigt. Nej, vi tog det väldigt lugnt. Men vi kom hit till tågstationen. Det är andra dagen nu, blev räddade av en taxichaufför som vet vad han håller på med. Folk kommer undra vad den första gjorde, men det är en annan historia. Ska vi säga, Andreas, då har vi kommit till floden Kwai och bron. Vad som hände här var att på 30-40-talet så var det en jävla massa sviniga europeer som höll på att dinga sig. Och infödingen var tröttnat på det. Så de ringde till sin polare några öar längre österut. Och bad dem om hjälp. Så de kom hit här, samlade ihop de imperialistiska brittiska svinen. Piskade och tuktade dem lite grann. Och sen så, som tack för att de har sugit ut landet så mycket, så fick de bygga detta. Åt befolkningen här. Och det är då denna stålbron över floden Kwai. Med japanska flaggan högt i topp. Den imperialistiska japanska flaggan till och med. Det hade den nog inte gått med på där hemma. Nej, jag tänkte hålla kameran egentligen. Säkert med jävla jänkar som stökade foten. Sluta med det. De jävla kvällen. Väldigt lite folk här idag. En bra dag att vara på bron. Perfekt. Läste för sjukt länge sedan en artikel om förlåtelsesamonierna de har. Vad är det för förlåtelsesamonier? Mellan de olika länderna? Ja. De hade lyckats arrangera så att gamla veteraner. En utav den japanska portéerna, bokstavligt talat, fick träffas. Fan. Vad spännande. Ja.
vad vi kan ta med oss av allt det här är att människans första instinkt. Ja. Är att vara ett sunt. Ja. Men då att djupa behov är att inte vara det. Exakt. Angelina nog ursäkta eller hoppas på. Lopsen. Angelina, vi hade väl freedivat här. Inte högt. Nej, det är inte högt. Du håller kameran lite här. Ja, det tycker jag. Oj. Åh, oh, så fin dag att gå över bron här. Vi fortsätter ditåt så har vi gått hela längden. Men då vet vi var tågstationen. Det är inte Phil och Andy äventyr om man inte... Gör fel. Precis. Det som hände var vi hoppade upp på fel ställe. Och... Ja. Det hasslade av en sångtår. Då fick han lite mat i magen. Ja, hasslade. Vad fan, han lever på turisterna. Ja, har vi en kaffebil här nere. Ja, perfekt. Vi letade efter sånt. Ja. De flesta verkar inte gå över. De verkar bara så här. Gå en bit ut, ta ett par bilder och sen vända. Ja, jag tror vi ska ner här. Ja, det känns så. Det är... På något sätt. Det finns ju grejer då, titta på. Ja, där är en trappa nere. Ja, men det var så. Hitta på kaffeshoppa. Perfekt, det var trippel espresso med is och ja, tack. Havremjölk. Ja. I kaffe. Det är väl Nescafé. Ja, kolla där. Lugn och... Lugn stad här. Jag är lite sugen att gå här i mitten nu när det blir lite mindre ställen. Gå. Alltså här ja. Ja. Ja, okej, vi kan fortsätta så. Ja, vi ska ner här. Jag hoppas att jag satt igång kameran. Vi till vapen här. Ja. Det är Guntos. Hur många det finns. Det är fina där, ja. Oj. Flytta ditt parasol. Kommer jag. Det är en bra grej om.
Nu var det ju så att de sa nyss till oss. De sa alldeles precis till oss: please stand back for your own safety. Så Fille tyckte det var en bra idé att hoppa ut och ställa sig på platsen. För att få en bättre bild. Han tar risken för det. Allting för det kött. Ja, i Sverige har man stängt av järnvägen i 10 år för att undersöka vad som händer här. Men det är lite grann det där. Vem bestämmer vem som är obehörig? Sant. Killen med tutan. Killen med tutan. Kommer vårt tåg. Vi köper biljetterna ombord. Hem till Bangkok. Det är kanon detta. Okej. Okay. Vi satt på höger sida hit. Vill du se andra sidan i järnvägen? Ja, så det är ditåt. Ja. Det är det rätt då? Den sidan. Okej. Okay. Satt vi inte där när vi åkte hit? Nej, vi satt i detta hållet. Ja. Okej. Okay. Höger. Hej. Vi fixar det igen detsamma. Yes. Bangkok to Thornbury. Namtok Thornbury. Och det är Thornbury station vi ska till. Ja, vi får röra på. Det var sista vagnen här och de stoppar inte för oss. Vi springer efter här. Åh nej. Klockan lite fartgås på vägen. Hej. De tog ett palm här till vänster. Jajamensan. Så är Andreas. Då rullar vi in i Bangkok igen. Efter en hel dag i Kanchanaburi. Hej. Och lite kultur- och historieupplevelse. Riktigt historieupplevelse. Nej. Det är en stad som börjar gå och lägga sig skulle man tro, men det har precis börjat vakna nu. Det är bankklockan nu, det börjar hända grejer. Vänta till klockan 8, då kickar det loss. Det är bara 2 timmar dit. Bara 2 timmar till klockan 8. Ja, nu är jag där till bankklockan. Efter en lång dag på språng så är det dags för lite autentisk thai-mat. Autentisk thai-mat, vad är det? Det är riktiga thailändare som tillagar exakt hamburgare. Precis. Kommer bli kanon detta. Jag glömde att vi ska ha stek också. Ja, thailändsk stek. Ja.